helvete. För nu ska det bli ett sånt här tv-program när någon artist får lite för mycket feeling och går lite för nära publiken och det blir så där nästan halvpinsamt. Men dans ska det bli. Inte gjort något. Åh, vad jobbigt det var. Lasse Kronér. Lasse Kronér är helt rätt svar. Ni får ingen poäng för det. Nu ska vi se. Vad var vi? Jo, jag skulle presentera ett klipp. Tack, kära redaktion.